Vill du i framtiden satsa på fotboll? Kanske är dina idoler Zlatan och Ronaldo? Nu erbjuder vi i nya fräscha lokaler idrottsfördjupning med fotbollsinriktning på schemat. Du får hela 5 timmar idrott per vecka mot tidigare 2 timmar ämnesfördjupning. Det är vi på Fria Intermediaskolan Motala för närvarande ensamma om i kommunen. Bli först på plan och göra ett hattrick. Ska du välja till högstadiet, då är målet givet. Vi på Fria Intermediaskolan Motala öppnar automatiskt vägar inom fotbollsvärlden. Hos oss får du även via skolresor internationell koppling. Be dina föräldrar kontakta skolan för mer information.